Hallå på er folket. Det var ju radiomedverkan idag. Nu har jag gått och grubblat och funderat här i laggården efter jag var med i radio. Egentligen ska man grubbla och fundera på alla bra svar innan man åker dit. Men det är ju inte alltid man är så förutseende. Inte jag i alla fall. Så nu har jag grubblat och funderat lite grann i efterhand. Bland annat det här med den här litorinbilden. Han som satt på toaletten och gjorde fotboll med taxen i knät. Det var ju lite diskussion där om ifall det var pinsamt eller inte. Jag tyckte inte det var pinsamt alls. Jag tyckte snarare det var lite gulligt när han satt där och hade ett litet mysigt fotbad. Och tyckte synd om taxen som fick vara ensam på golvet, så därför så hade han den i knät. Jag känner igen det där precis. Jag sitter och skiter med min taxi knät för att han inte vill vara på golvet. Visserligen är det ingen som har tagit kort på mig och lagt ut på Facebook, men ändå. Men i alla fall, jag tänkte på det här med pinsamma bilder. En del i panelen tyckte att det var pinsamt och att de absolut inte skulle vilja att någon lutar sig av bild på dem när de sitter där med fötterna i fotboll och taxen i knät på toaletten. Det var det som var grejen, tror jag, att de satt på toaletten nu. Fast han satt ju inte på toaletten. Han satt ju på en toalett, men han satt ju inte på toaletten. Eller alltså, han gjorde inte sina behov i alla fall. Men det var det nu i alla fall som jag skulle liksom komma fram till slut. Jag är lite trött i huvudet just nu. Men varför är det pinsamt? Jag förstår inte det riktigt, men jag kanske inte har några hämningar. Jag vet inte, jag förstår inte det pinsamma i det hela. Vad är det som är pinsamt? Ni som tycker att det är pinsamt, kan inte ni skriva kommentarer här under och förklara för mig varför? Jag ifrågasätter inte, jag är bara rent nyfiken. Vad är det som gör någonting pinsamt? Jag är en sån som, jag skäms aldrig. För jag tycker inte man ska skämmas och jag tycker inte jag behöver skämmas. Jag bryr mig inte om ifall folk tysta mer. Jag filmar här. Ursäkta mig, de är lite gapiga ibland. Jag gör säkert massa saker, pinsamma saker. Men jag tycker inte det är pinsamt. Jag är som jag är, folk får ta mig som jag är. Annars så får de skita i det, jag bryr mig inte om det. Men så snälla ni, förklara för mig. Vad är pinsamt? Vad är det som gör att någonting är pinsamt? Varför tycker man det är pinsamt? Nu ska jag gå vidare i laggården och ge mina gathalsar lite mat och grubbla vidare på detta. Jag tyckte det var lite intressant. Förklara för mig, vad är pinsamt och varför? Och varför var litorinbilden pinsamt? Jag har lagt ut en likadan bild. Jag tyckte inte det var pinsamt. Jag tyckte snarare det var lite fånigt kanske. Och copycat än någon annan. Men skitsamma, jag gjorde det ändå. Light me up. Kan man säga så? Ja, ni fattar. Upplys mig. Tjingalong.